Undrar hur gammal man blir egentligen. Och hur är man då? Wham, ribab, boom, bam. I can swing and I can jam. Wham, ribab, boom, bam. Lyckan den kan ligga i att ha ett instrument, ett kompisting att pyssla med när läget är spänt. Sitter du i pressen mellan stress och melankoli och ingen vän i viken, ja i världen står dig bi. Då plockar du behändigt fram den, din lilla klarinarine. Du blåser dig en liten skvätt, så klarinarinöt han lätt. Det pigglinar upp humöret, gör varmt av sånt som är kallt. För när den sätter sprätten, klarinarinetten kan klarinera allt. Jag upprepar detta. Då plockar du händigt fram. Vad plockar jag fram? Din lilla, lilla klarinett. Ja, ja, ja. Du blåser dig en liten skvätt, så klarinarinettan lätt. Detta låter rätt. Det pigelinar upp humöret. Sa du pigelinar? Gör varmt av sånt som är kallt. Det menar du? När sätter sprätten, klarinarinettan kan klarinera allt. Du påstår att när den sätter sprätten, klarinarinetten kan klarinera allt. Okej, där försvann den åldersnojan i alla fall. Tänk vad en liten matsked jazz kan åstadkomma.